Hej, nu är jag i Karins tågstation med min Volvo. Och där är... Och det där... Nya bryggan är ganska dåligt. Jag väntar på min kompis från Kuppis. Nu kom det där tågen från Kuppis. Det är fint. Man är inte ser sådana där tåg i Ekenäs. Nu är jag i Hangö. Det är jättefint här. Jag kommer med min segelbåt. Den här Volvo motor. Mycket fint gamla hus här. Och på andra sidan det är sådär glasskiosk. Man kan köpa glass, inte öl. Men, no. Ja, jag måste hämta er. I Hangö de spelar fotboll på sanden. Därför Häcken är så skit och Eiffen är bäst. För vår frihet. Där är en pirat segelbåt. Pirat som kabel-tv i Ekenäs. Marielle Fogelberg har gjort sten sak. Se det så här. Tissit. Nu är jag i boulevarden. Nu får jag spela lite tennis dit. Jag skulle ju spela fotboll, men det är någon där de lagar den där kenta. Oj, så fin fontan! Nu jag ska föra till den där bryggan och sitta och ta en kallt öl där. Det är ju satans fint här i Hangö. Nu är jag i Hangös kasino. Jag ska spela lite. Annan fontan. Oj, det kasinot ser bakom mot fint. Bakom mig där finns en midsommarstolpe som man brinner på midsommar. Liksom i Vickerman, vet. Här finns en kanon. Man kan skjuta de där segelbåtar där borta längre. Haha. Nu ska jag fara och äta.